zijn nog veel woorden, Jason. Round 1, fight. Oh, de man onder. Ja. Det blir så himla galen på hon. För han vill strypa mig hela tiden, eller så vill han krama. Och det är ju en ganska så smärtsam kram. Åh, oh, vad jag hatar när han tar den där röda som jag... Nej, nu kommer han ju vinna ändå. Eller så gjorde han inte det, vad bra. Och jag tycker att spela så pass bra så att jag får en extra ace på honom så kan jag ta övertaget sen. Snälla. Men att jag missade den. Jag är galen ibland. Ja! Kolla här. Han har inte hunnit träffa än. Jag hoppas jag slår honom nu! Snälla! Men kom igen, kom igen, kom igen. Åh, oh, kom igen, kom igen. Ja. Gud vad gott. Där satt den. Det roliga.